Strax är det tid för nyheter, men först ska jag snoka lite bakom kulisserna på Så ska det låta. Så här ser den ut, spelplatsen för den sjunde omgången av Så ska det låta. Men nu ska vi inte visa själva programmet, utan arbetet bakom kulisserna. Det är spioneri, nu är jag något bakom kulisserna. Jag är väldigt nyfiken på hur ni kommer fram till låtmaterialet i själva programmet. Ja, så det utgår i första hand från artisterna. Det är viktigt att de får en blandning så att säga, både på artister i programmet och låtar som passar dem. Så det är hela tiden som ett pussel kan man säga. Johan, du är kapellmästare för bandet i programmet Så ska det låta. Mm. Hur är det att jobba med Peter, Robert och Anders? Väloljat team, verkligen. Som jag liksom jobbat fram under de här 73 programmen vi har gjort sammanlagt. Men vi vet ju aldrig hur låtarna ska bli, vilka tonarter, vilka former, vem som ska sjunga. Det är helt på, vad säger man, på halv volley eller hel volley. Rock and roll, man. Rock, ja, för fan. För det mesta. Rasmus, vad sysslar du med? Jag försöker att rätta till golvet lite grann. Är det ömtåligt, glaset? Det är mycket ömtåligt. Det går väldigt lätt sönder. Oops. Nummer två! Det här är nästan den största spänningen i själva programmet, att hitta rätt ord. Är det det du sköter här uppe? Ja, det stämmer. Alltså jag har hand om själva inprogrammeringarna, så att skriva in de orden och se till att det helt enkelt är riktigt. Så är du nästan den enda mannen i huset som har facit i handen? Det skulle man kunna säga, ja. Peter, varför tror du programmet har blivit en otrolig succé? Det upprepar sig inte. Trots att det är samma tävlingsmoment och sånt, men det kan ju hända vad som helst. Okej. Jag applåderar om jag tror det är dags för dig. Jag får gå in och hetsa upp mig lite. Tack så mycket. Tack själv. Programledare heter Peter Harrison. Yeah. Yeah.